Välkomna! I den här videon kommer jag göra del 2 på 5 läskigaste spökvideorna någonsin. Men det är inget jag vågar göra ensam, så till min hjälp har jag ingen mindre än spökjägaren Johanna Berg! Tada! Tja! Kul att ses, verkligen, kul! Vad är du här? Ja, det är ju mitt kök. Men... Ja, det är det. Ja. Fint var det. Det är ju det. Snyggt kakel. Kul att vara här på din kanal. Fan vad spännande. Lite läskigt. Jag är ju lite så där rädd när det gäller så här spökgrejer. Och jag är rädd för sig, basiller. Tönt. Och Johanna har ju också en YouTube-kanal. Och så vi gör en liten collab idag. Du är på min video släpper den här och 5 läskigaste spökvideorna. Någonsin. Mm. Och på din kanal, ja, du kan ju berätta själv. Ja, vi ska köra en liten video om 10 kommentarer som man faktiskt inte ska säga till någon. Lite såna här kommentarer som är lite onödiga eller klumpiga. Men får ni gå in och kolla på efter ni har sett den här. Kolla på den här videon först, sen får ni gå in och kolla på hennes. Klicka inte bort från den här. Klicka inte bort från den här. Men sen är det ju lite kul också att vi har ju gjort en kolla för länge sedan. Mm. Du måste klippa in en liten bild. Och jag trodde aldrig mer du skulle höra av dig efter vi hade. Nej, det hände ju en liten incident. Men jag tror det behöver vi inte gå in på. Vi går inte in på den incidenten. Nej, där är vi inte gått. Men plus att du får säga till om du behöver flytta ifrån lite för mig, för jag luktar ganska illa i armhålen. Men det är, jag ska säga såhär, det är väldigt varmt här. Vilken lukta om du vill. Nej, det är... Åh jävlar vad hårig jag. Det är bra tack, det är bra. Ja, men vad är det vi ska börja nu då? Yes, nu ska vi se på första läskiga spökvideon här som jag ska ge en liten background story till. Så vi lägger på lite läskig musik nu. Vad ni kommer att se nu är riktigt sjukt! År 2008 släpptes bilder från amerikanska CCTV. Och det var inte förrän de kom till YouTube som de här klippen blev virala. För att i den här videon så kunde man se någonting som kallades för Night Crawlers. Alltså först var jag helt hundra på att det var någon människa som gick runt i ett par så här jättebyxor eller något. Men när man tittar på de här klippen så ser man att vad det här än är, så är det inte mänskligt. Vi ska ju inte avslöja för mycket här nu, så jag tycker att vi kör igång det här klippet, eller hur går det? Jag håller med. Kolla, man ser inget nu. Man ser att det är någon bit som kommer där nu. Alltså, vad fan? Det var de här bilderna som släpptes på CCTV. Kolla, det ser ut som en människa. Kolla hur de rör sig. Alltså, det ser ut som att det bara är typ läskiga ben. Ja, ingen så här överkropp eller någonting. Men gud, för det kan inte vara något djur heller. Vad fan är det där? Och alltså vad som gör det hela ännu sjukare, att 3 år efter de här bilderna, videorna blev virala, så var en familj i Yosemite National Park som hade problem med inbrott hemma hos sig. Så de satte upp så här övervakningskameror för att filma så här vad det var för någon som gjorde de här inbrotten. Och titta nu på de här videorna, alltså det är sjukt! Fyfan, jag hade ju flyttat därifrån direkt. Nej men gud! Vad är det för någonting? Jag vet inte, kolla snart på någon närmare här. Det var så vidrigt. Jag menar, alltså, hade jag sett det där utanför mitt hus, då hade jag ju också tagit mitt pick och pack och bara... Kolla hur de går! Kolla, ser du hur de går? Alltså, man skulle kunna tro att det är en människa, men ser du hur de så här svävar fram och tillbaka? De går typ så här. Men gud, vad är det här? Det ser ut som en spermie eller något. Jag tycker mer att det ser ut som typ en läskig utomjording typ. Ja, det där var ju lite speciellt. Ja, jag hade inte varit kvar i det huset. Jag hade ju varit typ i halvvägs till Asien nu alltså. Alltså jag tänker på så här, om man ville pranka någon, man åker rädd sådär. Men hur fan har de gjort med gångstilen? Nej, jag fattar inte. Det är ingen huvud eller någonting. Det var det jag trodde, det var människor först. Men sen när hur de går, att de inte har någon såhär. Så det är skitläskigt. Och så gör det hela ännu sjukare att Yosemite Park, alltså där familjen bodde i Yosemite, fanns det en historia om urgamla indianer som det finns statyer uppställda efter som ser exakt ut som de här stora vandrande byxorna som gick där, bara att de här gjordes för 100 år sedan. Det är lite sjukt. Ja, väldigt sjukt. Men tror ni att den här platsen är liksom hemsökta av de här jättebyxorna? Eller vad tror ni att det är liksom? Okej, om vi ska säga så här på en skala, spökskala 1-5. Hur sant tror vi att det är? Alltså är det på riktigt eller på låtsas? En spökskala 1-5. Vad säger du? Är det här sant eller på låtsas? Ja, det som är... Det är att jag tänker att det är ganska svårt att liksom göra det här om man har gjort det som ett prank.
att för att få den där gångstilen, det är nästan att man måste ha typ redigera bort huvudet eller någonting. Så att jag skulle nog säga att det ligger på en 3 eller 4. Nej, så pass. Alltså. Ja, så vad säger du? Ja, faktiskt. Alltså, först trodde jag att det var någon så här prank, att det var någon som gick ett par så här byxor. Men alltså nu, jag tror faktiskt, jag skulle nog säga en... en 4. Ja. Då ligger vi ganska jämnt i bedömningen. Alltså, vi får se vad ni tycker. Ja, kommentera vad ni tror om den här videon så kör vi nästa! Yes! Ja, men nu kör vi igång med video nummer 2. Vi har inte så mycket att säga om det här så vi tittar bara, tror jag. Kolla på den här dockan nu. Det är så jävla vidrigt. Ser du håret? Nej men gud! Hela huvudet rör sig. Vad fan! Och kolla, samma tjej sen. Alltså när hon sitter och ritar, alltså det som läskiga är hennes reaktion också, hon blir så, kolla! Nej, det där kolla, kolla nu. Och det är inget fönster, nej. Det där var riktigt obehagligt. Och speciellt också för jag tänker så här, om man ska gå in och redigera en sån här grej så måste man ju typ liksom pricka ut exakt att håret skulle röra sig på bara den delen. Det är det som... Oh jäklar, kom den därifrån? Alltså du är så jävla knäpp! Du är så knäpp! Ja, nej men det där var... Det var faktiskt väldigt obehagligt. Ja, den där, men det där var typ den minst läskiga, alltså det kommer bara bli värre och värre. Alltså. Riktigt. Men vad vågar du kolla på det här? Ja, det är tur att jag har det. Jag håller om här. Ja. Men vad skulle du säga att det är för spökskala på den här då? Om du ska sätta en 1-5, vad skulle du säga? På den här skulle jag säga en 2, för den här går faktiskt att fejka. Alltså titta, man skulle kunna sätta ett snöre i den där tjejens hår, att det är någon som drar uppåt och papperna typ blåsa. Ja, exakt. Så 2, men det kan ju få, jag vet inte. Jag säger skeptisk. Nog faktiskt en 3. Oj, så 3. Ja, faktiskt. Ja, den var ju lätt, just med hennes reaktion också. Det känns lite faktiskt. Så här, om ni vet de här typiska skräckfilmerna, det känns lite som en sån. Faktiskt. Det, ja, 2 och 3. Ja. Lite halv creepy sådär. Ja, faktiskt. Men nu kör vi nummer 3. Okej, den här videon verkar vara väldigt sjuk, men vi vill inte avslöja för mycket innan. I alla fall en gubbe som är ute på en helt vanlig promenad med sin hund. Han helt plötsligt får syn på något riktigt sjukt som vi ska kolla på nu. Okej, se där. Hunden bara far iväg där. Mm. Och sen han går och filmar sin hund som... Vilken vanlig dag som helst. Ja, exakt. Mm. Och sen där, hunden får syn på någonting. Kolla nu! Han springer efter och filmar vad det är för något. Kolla tjejen sväva i luften. Kolla, de har inte märkt att han är där. Ser du, hur flyger de? Men shit, så vad obehagligt. Morsan står ju bredvid och sen när de får reda på att han är där, kolla, då bara tar de ner honom och så springer de därifrån. Det här var det sjukaste jag har sett, men gud! Alltså det var ju nästan som att antingen var det morsan som gjorde att hon flög, alltså, eller så var det hon som svävade. Du tänker att det var hennes så här, krafter? Ja, men jag tänkte på det, alltså så här, fatta om det finns sådana människor som har typ så här superkrafter, men bara att de alltså håller sig hemliga, för annars vet de hur mycket experiment och sånt de gör på dem, så de håller sig lite undan sådär. Det där var ju riktigt obehagligt. Det jag tänker lite så här på, det, hur hade man kunnat fejka det? Och sen också när det är filmat så här, det gör ju att du kan inte lägga in och ha någon split screen, eller du kan inte, eftersom att det är rörligt. På en spökskala. 1-5, vad skulle du säga? Jag säger nog en 4 på den här faktiskt. Mm. Ja, jag skulle också sätta en 4 för jag fattar inte hur det där... Nej. Hon svävade, alltså... Det var ju fett coolt, men lite obehagligt. I ett shoppingcenter i England så satt en kvinna och käkade sin middag. Helt som vanligt. Och det har ju inte varit något problem med den här restaurangen tidigare. Det har aldrig hänt några konstiga saker. Nej! Personal som jobbar på den här gallerien har ibland sagt sig kunna höra så här läskiga ljud på nätterna och så vidare. År 2013 fångades något riktigt sjukt på en videoövervakningskamera som ni kommer få se på nu. Kolla, ser du de tjejerna som sitter nere? Ja, hon sitter bara här. Håll koll på de tjejerna som sitter där uppe till höger och käkar för sig själv också. För deras reaktion alltså, är också läskig på det här. Så hon äter som vilken kvinna som helst. Sitter och käkar sin lilla buffé där. Sen går hon därifrån. Ja. Och det är nu det läskiga börjar. Vad är det som... Händer någonting med maten eller? Ja, kolla där först. Den där börjar röra sig lite. Oj. Ja. Alltså det är sjukt. Där kör stolen. Men kolla, vänta bara. Allting rör sig. Mm. Kolla nu. Hon bara...
Ja, först där bygger den och sen nu. Nej, först där. Ser du? Allt bara, ser du? Och det läskiga är att de reagerar också på det, men de verkar, alltså det är alltså sjukt. Ja, det jag känner lite grann sådär spontant med den här videon, det är att det skulle ju jätteenkelt gå att ha en fiskelina. Mm, faktiskt. Sen tycker jag lite grann att stolen, att de har ju i övervakningsfilmen klippt ut. Ja, lite, man inte ser. Det skulle ju sitta, kunna sitta någon under som tar i den. Och sen bara ha fiskelinor och dra på olika, så. För det är också att det händer precis när hon går iväg. Ja. Så att jag är faktiskt lite skeptisk. Ja, jag håller med dig, just den här. Alltså, det skulle faktiskt kunna vara, för om man tittar igen, om jag visar er nu här, kolla. Nu när hon reser sig igår, kolla om hon ner där för att inte kliva på linan, såg du? Ja just det, shit! D-bunt! Där kom vi på dem jäklarna, men det här är... Jag sätter nog faktiskt en etta på den här, vad hade vi för spökskala? Ja, jag sätter också en etta på den här i spökskala, den här var inte läskig alls. Nej! Restaurangen gick sen ut och sa: Mukesh Vyas from Jimmy's head office said, when we heard about the foot... Jag vet inte varför han har sin dialekt. Han låter säkert inte så. We thought it was a setup and staff having a bit of fun. However, have been assured this wasn't the case and on a further inspection of the footage we cannot explain how this happened. Men nu kommer en riktigt läskig video, så nu... Ser vi nummer 5. Okej, det är bara den sjukaste och mest läskiga videon till sist. Och nu kanske du ska fråga om mamma och pappa ska komma och sitta där bredvid dig som Johanna är. Ja, annars hade inte jag vågat sett den här. Nej, för det finns ju någon slags varelse här som kallas för... The Rake. Exakt. Och ingen vet riktigt vad det här är för varelse. Och folk som har sett det här tycker att det ser ut som en blandning av en monsterblandning av en naken människa och ett djur. Lite som mig. Man har kunnat se The Rake endast 4 gånger och en av de här gångerna lyckas man faktiskt fånga på film. Och det finns citat från människor som har besökt den här platsen och de har sagt så här: He came to me in my sleep. From the foot of my bed I felt a sensation. He took everything. We must return to England. We shall not return here again. At the request of The Rake. Från någon unknown English marinerers logg 6. Det var lite läskigt, eller hur? Det där var lite obehagligt. Och någonting som ger mig lite så här kalla kårar, det var att det var en man som var ute och hajkade i Louisiana. Och så glömde han sin kamera ute i skogen och när han kommer... Liksom, han hade glömt att någon skulle få tillbaka den så var den helt förstörd. Men det gick att återställa bilderna från den här kameran och vad man fick se då var den här bilden. Vi ser den inte nu, men den var läskig. Men nu kommer vi till det kanske mest sjukaste. Jag vet inte om du är redo för det här riktigt, Johanna, men det var en kamera nere i kloakerna i Liverpool som åkte runt och filmade för något arbete så här, när man i videoinspelningarna lyckades fånga vad man tror var The Rake. Oj. Först nu är det lite mörkt. Man ser ju en människoliknande läskig varelse där, men kolla snart. Alltså det här är bland det sjukaste jag sett på riktigt. Kolla nu, det här. Och där såg du, någon sprang förbi, skitfort. Nej, jag måste se. Ja, det kommer. Kolla, man såg den en svans jättefort nu, som en... Där. Oh, yeah. Kolla snabbt den här. Man ser ju, det är inte någon människa så där fort, kan ju inte en människa där. Kolla nu, vi hör det. Kolla, det kommer bli läskigt och läskigt. Kolla själva kroppen, snart kommer man se kroppen mer. Det ser jävla vidrigt alltså. Såg ju nästan ut som lite Gollum-aktigt. Ja, kolla nu kommer det komma fram mer. Ser du hur den rör sig? Alltså det är som en jättespindel, jag fattar det. Det är som en... Kolla, sen den har svans. När den vänder den så snabb. Kolla, ser du hur den rör sig? Ja, det är precis. Det ser ut som en vändning faktiskt av en spindel. Där, vad snabbt. Ja. Och det kommer ännu lätt. Kolla nu. Den springer förbi här. Oh, ja. Där, ser du? Det är ju värsta såhär långa svansen också. Nu, slow motion. Shit. Alltså det ser ju ut som den där bilden. Jag tycker det är riktigt sjukt. Det var hur den liksom smet runt så där, det känns ju jätte. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Men så inte mänskligt ut i alla fall. Så fattar om det lever så fasläskiga varelser så här bland kloakerna liksom. Förstår vilken bra film det skulle kunna bli. På en spökskala 1-5. Vad skulle du säga? Vad skulle du ge den här på? Hur troligt tror du den här? Det här är spännande. Ja, alltså den första siffran som kommer till mig är nog en 3. Bara? Mm. Shit. Det är en av det. Vad tycker du att det är en 5?
4,5. Ja, men det är det högsta betyget jag har satt. Ja, faktiskt. För jag är den här, jag är faktiskt rädd för den där. Jag kommer ju aldrig ge mig ner någon kloak. Inte för jag har tänkt mig att göra det, men... Jo, han har faktiskt tänkt det. Han sa det förut innan vi började spela in att jag vill verkligen gå ner i kloakerna. Ja, det är... Men den jag tyckte kanske var mest läskig, det var nog det här svävandet. Den var lite läskig. Och att det är filmat så här. Det känns som att det är så svårt att göra effekterna då, liksom. Faktiskt. Ja, men jag håller med. Den och den här sista tycker jag var läskigast. Ja. Och det var allt! Förlåt, det är din kanal! Ta över min kanal! Du får inte vara med på din egen kanal. Nej, jag går jag. Nej, men nej. Kom igen. Okej, kom igen då. Kom. Är det ljuset som jag kan... Nej, men det gick ju... Han gick inte på riktigt. Han blev så sur. Det är kört nu. Kom in! Jag vill komma tillbaka! Fantastiskt! Åh, vilket coolt nagellack. Du kan köra mina fingrar, du får inte kolla mina händer nu, jag har inte klippt mina fingrar på svinlänge. Luktar illa i armhålan, jag har inte klippt naglarna, jag är... Synd om mig, jag känner fan ingenting för det är så jävla varmt här inne. Och det var allt för den här videon, det var alltså 5 sjukt läskiga spökvideos. Och vill ni se en till video som den här så får ni inte glömma att lämna en... Liten. Like! Och så får ni jättegärna kommentera vilken videos tror ni är mest äkta egentligen. Jag tror på den sista, så den, men du tror på den här flygande rumpan. Ja, för den känns lite svår att göra så här mitt inne i skogen. Kommentera jättegärna här på Vårdås kanal vilken ni tyckte var läskigast eller... Här nere kan ni kommentera, eller där uppe kan ni kommentera. Vart ni vill får ni kommentera. Ja, okej, de ska kommentera ovanför videon nu. Om ni vill. Nej, men kul att jag fick gå här. Ja, det var kul att, kul att jag fick komma tillbaka efter förra gången. Jag trodde aldrig mer jag skulle, vi kan inte berätta vad som hände. Nej, det var en väldigt pinsam... Ja, det var inte så brutalt, eller det var nästan, men alltså det var inte så jättefullt, det var ingen så här... Jag höll inte på att elda ner hus eller så, men... Eller? Det är ju lite knäpp, men vad... Vad säger de? Nej, jag sa ingenting. Kommer jag höra det? Det jag ingenting. Sa ingenting. Men det var allt för oss! Snyggt jobbat! Tack! Skoja, jag gjorde bäst! Vilken så, diss! Får ni ha det riktigt bra, så ses vi i nästa video. Och sen glöm inte just det, min kanal här på min video som vi har gjort tillsammans. Ja, där, kolla in den sketchen, den är skitkul. Jag har inte gjort den här, men jag lovar att den blir skitkul. Det är så, det, så det, vi lägger in en video. Klicka här, då kommer det upp en bild här på ditt ansikte kan vi ha den. Ska den vara framme så här? Ja, där. Här, klicka här. Där ligger den. Där. Gå in, klicka på den videon. Då får ni ha det, ni som inte har klickat den. Ni som är kvar. Ja, om det är någon så klicka igen.